Men Karl-Erik, ja. Nu är det dags för heta stolen. Nej, nej, det låter våldsamt. Nej, men ny ordförande Svenska fotbollsförbundet. Mm. En av de största och mäktigaste förbund vi har med, vad är det, 1 miljon som spelar fotboll. Mm. Det är säkert största idrotten. Ja. Var tredje idrottsaktivitet är en fotbollsaktivitet. Mm. Så visst, oerhört stort engagemang kring fotbollen på alla sätt. Hur känns det att ha det ansvaret? Ja, men är man intresserad av fotboll och tycker det är spännande med ledaruppdrag så kan det ju inte finnas något bättre uppdrag. Sen är det ju ingen enmansteater. Vi är otroligt många ledare. Otroligt många som är beredda och vill vara med och hjälpa till. Mm. Så att, många eldsjälar. Absolut. Otroligt många eldsjälar. Vi ser ju bara de föreningarna som är här. Det finns massor av ideella timmar som arbetas överallt i hela landet. Okej, okay. Det är höga krav på dig och därför tänkte vi då för att underlätta ditt jobb framöver att testa dina fotbollskunskaper. Ja, perfekt. Ja, och vi ska börja med en musikfråga. Okay. Därför har vi våran kapellmästare. Och då är det frågan, till vilket VM spelade landslaget in denna låt? Ja, det var ju Georg Åby Eriksson. Borde varit 74. Jajamän! Fantastiskt! Bra! Ja, den var inte så svår. Nej. Nu blir det lite svårare. Vi pratade lite grann om sportkommentatorer. Kan du gissa vilken sportkommentator som sa "Det gick så fort på reprisen att jag inte hann med att se"? Det skulle ju kunna vara en Hegerfors. Han är ju skämtsam, men nej, jag vet inte. Faktiskt Glenn Hussein. Okay, ja, han hann inte ens med i reprisen. Okay. Och nu blir det lite svårare. Nu gäller det att vara snabb i tanken. Mm. För jag kommer säga efternamnet på en fotbollsspelare. Och du ska säga förnamnet. Mm. Och fort ska det gå. Är du beredd? Mm. Förnamnet ska du komma med. Strömberg. Glenn. Schiller. Glenn. Hussein. Glenn. Schelin. Lotta. Åh! Det var snabbt där! Jag såg Lotta i torsdags bli mästare i Champions League. Ja, du såg Lotta spela. Ja, fantastiskt bra. Hon, det är kul. Ja, de gjorde en väldigt, väldigt fin match. Hon är riktigt, riktigt bra och het. Riktigt bra. Nu blir det en musikfråga igen. Till vilket EM spelade Markoolio in denna inofficiella kampsång till svenska herrlandslaget? Till vilket EM? Den har jag sjungit många gånger. In med bollen i mål. Alltså, kunde ha varit EM i Portugal kanske då 2004. Nej, du är en fyra för mycket där. 2000 tänkte du säga. Ja, det tänkte jag. Ja, precis. Det fanns en officiell låt också. Det finns en inofficiell, så finns en officiell. Det var Explodera med Staffan Hellstrand. Avslutningsfrågan, sista frågan. Vilken sportkommentator sa "Foten är en naturlig del av hans kropp"? Ja. Kan det vara Glenn Hussein igen? Nej, Agne Jälevik. Okay, jajamän. Okay. Men det var bra jobbat. Tack så mycket. Gedigna fotbollskunskaper. Det är härligt att höra. Och nu ska vi faktiskt få träffa en kollega till dig, nämligen som du jobbar väldigt nära med. Marcus Albeck. Ja, nu har ni precis tagit ut EM-truppen. Vad är känslan? Den är underbar. Det är så? Det har ju varit en lång period av diskussioner och tittande på spelare och nu på slutet så blev det ju extra nervöst, om man säger så, när det gäller några skador som vi var tvungna att diskutera. Så att, Men Elmander är med? Elmander är med. Det är härligt. Hur ser förberedelsen ut fram till EM nu då? Ja, nu träffas vi på Gotland den 24 och har ett litet pre-camp. Mm. Sen kommer vi hit till Göteborg, spelar landskamp mot Lasse Lagerbäcks Island. Ja. Sedan får killarna ledigt 2 dagar och sedan har vi återsamling i Stockholm med en match emot Serbien den 5 juni och den 6 juni så bär det av till Kiev. Stämningen och på arenorna då och fansen, hur viktiga är de för laget? Hörs det? Jo, det är klart det gör. Det är ju supportrarna. Man ska inte säga att man bara spelar för supportrarna, för man spelar för sig själv och sitt lag. Och numera i landslaget så spelar man för sitt land, vilket är fantastiskt. Men det är klart att där har vi ju supportrarna och de är otroligt viktiga. Ja. Och det blir en speciell känsla när man ser fotboll live. Ja, det ska ses live. Ja. Avslutningsvis då, ett stalltips. Vilken placering får vi igen? Jo, men jag tror ju stenhårt på att vi får den ädlaste favören av dem. Det blir guld. Ja. Känns det. Vi tar på hand på det tycker jag. Det gör vi. Lysande. Tack så mycket, Marcus Albeck. Tack, tack. Ja, han trodde på guld. Det är värt en applåd. Marcus Albeck.
Och den här känslan live också. Den är oerhört viktig att fansen finns, ja, och att det ska upplevas live. Det som skapar sån fantastisk inramning runt de här stormatcherna. Mm. Och det kommer bli en otroligt häftig upplevelse i Ukraina under de inledande matcherna. Och sen på, när vi går vidare, absolut. Det blir spännande. Karl-Erik, jag ska ge dig också klackklassiken med Sverige-låtar, fotbollslåtar helt enkelt. Ja.